Day. Välkommen till en helgvlogg. Jag har på Benjamin live. Det är fredag. Klockan är... Gud, bort. Nej. Oj, förlåt. Jag vloggar samtidigt nu, ja. Jag skulle, det var därför jag skulle säga att vår storebror... Jacka. Ja. Oliver Ingrosso, alltså liksom guden på smaker i vår familj. Det finns ingen som gör en mer ljuvare pomodoro än han. Han öppnar restaurang som heter... Nej! Gud vad pinsamt, jag dör. Alltså gud, jag skulle liksom stänga av Benjamins live för att börja vlogga. Och istället hamnade jag i liven. Och sen kom Edvin Ryding in. Och sen kom liksom Walter Skarsgård in. Och så blev det på engelska. Och jag bara, där blev jag jätteblyg. Så att, hej i alla fall, välkommen till en ny vlogg. Det var inte meningen att jag skulle stanna kvar här till klockan 18.30, eller vad fan klockan är. För att jag sitter liksom och lajvar. Det var absolut inte planen. Men nu ska jag gå hem. Jag ska ta med mig allt det här. Vi får se om jag kanske tar en Uber hem. Ska vi göra så, killar? Ska vi ta en Uber hem? Ska vi gå? Ska vi gå, Tino? Och kissa? Ja. Jag ska bara säga innan planen. Det är fredag, som sagt. Jag ska förhoppningsvis till Tetto. Ta några drinkar, sen ska vi till Halviska. För det har, de har öppnat upp deras trädgård. Wall öppnar upp idag. Ni vet, alla liksom uteställen öppnar upp för deras uteställen. By the way, jag gjorde om lite. Jag bytte divanen dit istället för dit. Just for something new. Och sen så vet jag inte om jag ska ut eller inte. Jag vet inte, men jag sa det i bloggen. För att hundarna kan ju inte vara själva allt för länge. Eller om jag går hem sen. Jag är sugen på att gå ut faktiskt. Men jag har också mens. Så jag har mycket mensvärk. Och ni vet när man bara känner sig så här trött och sänkt och så vidare. Då är man inte så sugen på att kröka. I alla fall inte jag. Då vill jag bara ligga hemma och äta liksom popcorn i mängder. Och kolla film. Typ Marvel. We shall see. Nu till i alla fall helg. Jag är ledig ikväll. Jag är ledig imorgon. Och sen på söndag ska jag till in på Grand Hotel och spela in lite content. Hela dagen. Because I need to do that. Jag har satt in lite längre hår. Och lite mer hår. Jag har hair talk. Och jag har typ 4 paket i. För er som alltid undrar. And this is my look. Jag har på mig ett par gröna klackar. Kan slänga in hur det ser ut här. Men de här är lite skönare. Yes. Yes. Så gud, att bära på en liksom 50 kilos väska typ. En till väska. Väska. Och 2 hundar som drar in åt olika håll. Och vlogga samtidigt. Det är inte enklaste. Men wow. Herregud, vilka beautiful. Beautiful day. Och just det, surfers som ni kanske har lite musik från öppnat också. Alltså hörni, det är sommar. Det är sommar, jag fattar inte någonting. Det är sommar. Nu börjar livet igen alltså. Åh, vilken känsla. Jag brukar alltid säga att jag inte är så beroende av väder eller årstider. Men sen när sommaren och våren kommer, uff, då fattar man, okej. Det är så här lyckligt man kan må. Let's party. Hej hörni, nu är det dagen efter. Som ni såg, jag var inte lika full som Armando Fiola. Men herre jävlar, de hade typ inte ätit någonting på hela dagen och krökat. Jag är nu på Villa Dagmar, för jag har spelat in content. Alltså det här rummet är så otroligt fint, va? Och här har vi liksom, alltså jag får så mycket inspiration för så här, såna här detaljer. Nu ska vi se, jag måste hålla för ja men såna här detaljer även här. Såna här lampor till min nästa lägenhet. Den här veckan när ni ser det här, då har jag liksom ett till möte med mina arkitekter. Kitchen by Paul, han som gjorde min förra lägenhet, kommer göra även denna lägenheten. Jag tror att han har sagt till mig att jag var hans först. Kök han gjorde. Eller det var typ min pappa Åsa som hittade honom. Deras kök här, deras etta i Stockholm, var deras första köket han gjorde. Sen gjorde han mitt kök och sen så har ju faktiskt han gjort så många otroliga kök. Dels till många kända profiler och så vidare, men även
alltså till andra privata människor. Det jag ska säga, han har en stil som är väldigt modern och väldigt exklusiv och dyr och fin. Och jag älskar den stilen också. Men jag vill jättegärna få in väldigt mycket mer Hamptons, Amanda Schulman säger old money style. Så är det lite så här hemtrevlig stil. Men det här rummet är i alla fall helt otroligt. Så här har jag spelat in hela dagen, det är söndag. Finns en otrolig balkong här. Och nu har jag beställt upp lite kaffe och bär. Nu blir det lite klart att inte missa mig för att jag är deras ambassadör. Jag älskar och har alltid på mig inte missa mig. Alltså det är bara inte min som jag äger. Det är så kul för att i min garderob så har jag liksom mina så här, man kan se mina ambassadörskap väldigt tydligt. Jag har så här, jag har haft självklart min stora Nelly garderob, mina kollektioner. Jag har en hel Amin garderob. Jag har en hel Intimissimi garderob. Jag har också genom åren alltid haft en så här Gina garderob. Ja, ni fattar ju. Alltså I'm so fucking grateful. Mamma kom förbi, ska låna mitt smink. Hon har tappat allt smink. Jag har glömt hela min kasse med allt mitt Kaja-smink. Alltså alla paletter och jag har ju bara Kaja. Som tur är så känner jag en av delägarna. Så. Just det. Och vi båda sa hur mycket vi älskar det här golvet faktiskt. Ah. Nu fick jag också lite så här, fan är det här golvet man ska ha i badrummet kanske? Jättefint. Det här, jag vill lägga in en bild här. Är mitt gästbadrum. Jag har ett badrum i min hall. Och sen kommer jag ett gästbadrum vid gästsovrummet. Och det har jag ju tänkt att göra i så här jätteljus grönt kakel. Från golv till tak. Men nu undrar jag om man kanske ska göra det så här ljus grått som det här. Jag ska ha ljus grönt i ett av mina. Det är också väldigt fint. Det var precis det jag sa att jag ska ha. Sa du? Och det har jag ju tänkt att göra i så här jätteljus grönt kakel. Så det är så här ljus grönt. Nej, ljus grönt. Kolla ja. Här. Jag har ju tänkt det här kaklet. Eller inte så här, men inte med de svarta detaljerna. Nej, för det var lite väl mycket tycker jag. Ja, men alltså, jag blir lite inspirerad av just den här. Ja, alltså, det här är lite grann. Ljus. Ja, för att hela bilden är så här. Men det är som du sa, man blir väldigt sjösjuk. Alltså, den här färgen är så I know. För att annars har jag tänkt, jag har skickat honom så här. Att jag vill ha precis. Här. Jättebra. Men då kanske jag ska ta bild. Hej då. Nu ska du så mycket. Ja. Jo men jag känner att jag aldrig hinner att ses. Du är så gullig. Skulle du äta här? Ja jag ska det. Jag kom på att jag inte har druckit en enda droppe vatten idag. Nej men gud. Det måste du också göra. Jätteviktigt. Ja. Puss och kram. Puss. Love you. Och du har ingen extra mascara va? Vill du ta med den eller? Gärna till imorgon. Ja gör det. Hon skulle nämligen på middag och hela hennes necessär blev tappade hon igår på tåget från hennes turné. Men ja, alltså gud, jag är så himla fundersam kring min lägenhet alltså. Vad jag vill ha för stil för att det är så många stilar jag tycker om. Men nu såg jag ju det här badrummet och tyckte att det här var väldigt fint. Och som är liksom, ja ni står ju här och ser hur fint det är. Men det var, Oj, det ringer flickor. Hej, vad är det? Jag är bara på rummet. Vill att jag ska beställa en kopp kaffe till dig när du kommer. Jag dricker en kopp nu. Gud, vilken hackig vlogg. Den började liksom. Men alltså, vad är det med mitt ansikte? Det ser typ ut som att jag har gjort någon behandling eller ett slagen. Ser ni? Är jag allergisk mot någonting? Det känns inte som det. Jag tänker typ, ibland när jag har pollen så reagerar mina ögon utan att jag ens liksom känner det. Utan bara rent synligt. Ja. Jag ska lägga på mig smink. Men apropå badrum och sånt där så kan jag lägga in alla bilder som jag har som så här inspo på badrum. Jag tycker att det är väldigt svårt. Det enda jag sagt till honom är att så här, jag vill antingen ha jättemjukt modernt. Alltså så här ljusa träinslag och ett ganska lugnt kakel. Och liksom jätte så här ljust och fräscht med lite alltså lugnt och mjukt intryck. Och att liksom handdukar är synliga och så vidare. Så man blandar en fin lugn sten med mjuka liksom träd som inte har för mycket rörliga mönster i sig och så. Eller så vill jag ha det här Parisian old money Dora. Som man säger med de här jättefina stuckaturerna. Och som ni ser här de fina lamporna och detaljerna och så vidare. Där man kan blanda lite guld och silver. Men jag tycker att det är jättesvårt. Nu får jag lite så här, gör jag helt fel då som kommer att inreda ett relativt stort gästbadrum. Allt i så här, den här typ gröna stenen. Eller är det kul? För att det här är ju väldigt, det här kommer ju hålla väldigt länge. Det andra kanske jag kommer tröttna på.
Ja, golvet var väldigt fint. Vi får snacka med Paul i veckan. Förhoppningsvis så vloggar jag den dagen, så får jag säga då vad jag kommer med för beslut. Nu ska jag sminka mig. Doing my makeup. Doing my makeup. Nu känner jag igen mig själv. Jag gjorde en liten snabb sminkning. Alltså använde verkligen så få produkter, men det är typ de sminkningarna jag tycker är bäst nu. Så testade jag faktiskt en helt ny mascara. Vi blev presenterade massa nya borstar och nya formulas alltså från en av våra fabriker. Med så här innovativa grejer. Och I really liked this. Jag håller liksom helt, även fast jag har produkter som jag bara dör för från Kaja. Så håller vi alltid på att testa ut, alltså så här nytt, om det är någonting som bara, nej men shit, det här toppar ännu mer än det jag älskar. Reklam för Kaja nu då. Jag är ju en, alltså besatt av mascara. Det är ju alltså en bad mascara day är lika dåligt för mig som en bad hair day. Nu är det hår också, men du fattar vad jag menar. För att jag är besatt av att fransar ska uppfattas som väldigt mjuka. De får inte se torra ut, de får inte se blöta ut. De får liksom inte, de ska bara ha ett väldigt feathery resultat. Och den här hade det. Den här var lite som så här, för min absoluta favorit på Kaja är ju Space Intense. Eller våran, ja, jag kallar den ju Everyday Mascara, men den heter inte det. Den här, jag liksom bytte namn på den under tiden jag tog fram den, för att jag tyckte att det var som så här, min vardagsmascara. Så jag kommer aldrig ihåg vad fan vi döpte den till sen. Det skulle säga var att den här var lite som Space Intense fast lite mer chill. Så ett väldigt fin vardags mascara. Men jag har bara använt våra BB Sticks 30W, 50W. Använder jag vårt matta puder och vårat loose glow powder, för de två ihop är min absoluta favoritkombo ever. Lite blush, lite läppenna, lite lipgloss, lite brow gel. Just det, sen använder jag ju också våran highlighter. Och nu kommer ni bara, åh gud, reklam i varje video. Men för att jag ska kunna prata om smink så blir det reklam för Kaja. Alltså en vanlig youtuber kanske kan prata om smink och bara, jag hade det här och här på mig. Så blir det inte reklam, men eftersom att jag bara använder Kaja så blir det reklam. Men ett tips är att använda en highlighter i en mörkare färg. Och jag använder våran mörkaste färg kan idag. Det brukar alltid en makeupartist som heter Emily göra på mig. Och då använder hon liksom färgen kan sådär över hela ansiktet. För att få ett sådär litet solkysst glow istället för pointed glow. Eller en precis highlight, ni fattar. Ah, ja, nu ska jag klä på mig. Det blir en jättehärlig och mjuk skjorta. Jag vet inte om det här är reklam för att jag är deras ambassadör. Men den är från Gina Tricot. Inget betalt eller någonting. Och kjol därifrån. Eller det är i alla fall från kollektionen som jag frontar. Så att det blir väldigt reklam. Gud vad mycket reklam. Och stövlar ifrån Zara. Jag ska nämligen ha ett litet event med dem imorgon. Så det här i middagstrucken. Vi tänkte gå och äta middag på typ Montanari. Vi måste verkligen komma hit oftare. För att det är ett väldigt, väldigt fint hotell det här. Oj. Och här är då the famous Villa Dagmar. New hotel 2021. Så jävla jävla fint här. Här är lite sånt här golv som jag tycker att vi ska ha i hallen, fast helt ljusgrått. Visst. Och så mitt i stan. Tjena. Det blir middag på Montanari, killar. Ja, kommer ni? Är du hungrig, Theo? Vill du ha en pasta? De har Benamins favorit carbonara här. Ja, den är god. Jag lovar. De håller på att imitera Clark, den nya serien på Netflix. Fan vad bra den är. Du har inte sett ett enda avsnitt. Du kan inte säga att den är bra, för du har inte sett mer än 10 minuter. Nej, för jag somnar hela tiden. Jag skulle bara säga att carbonaren här är kunder. Men vongolen är helt otrolig. Jag älskar dig. Vadå? Jag lovar. Jag älskar dig. Du är fan skitbra på göteborgska. Nej, jag tror det.
Frågar du Filippi göteborgare? Nej, är Clark göteborgare? Ja, från Trondheim. Utan Göteborg också. Helikopter, helikopter. Nej, sluta med jag. Visa vad du gjorde. Fast han satt och headbangade lite. Herregud, nu räcker det. Mama is here with Krille joining our dinner. Filip åt en väldigt god dessert. Det var vaniljglass, grädde, espresso. Videgård. Nu blir du såhär kaxig när mamma kom. Pärla signerad videgård. Alltså Theo. Ska du ta moppen Theo? Coola kille, har du åkt moppe när du var liten? Jag har provat. Inte? Det var länge sedan du och jag åkte bil. Ja, men så blir det när man bor mitt inne i stan. Varför ska man åka bil? Det där är typ den snygga, bästa köpet jag har gjort alltså. Okej, vi syns på hotellet då Theo. Nej men, kör försiktigt. Du ska till villa... Han kan köra bredvid oss. Du ska till... Kör bredvid oss bara. Nej men vid Pong, vad heter det? Men han kan köra bredvid oss, varför ska jag åka lite innan? Du åker bredvid oss bara. Tack för middagen. Varsågod. Jag älskar att gå runt på Östermalm på kvällen när det är helt tomt. God morgon. Jag kom ju på hörni att den här videon ska inte upp på torsdag. Den här videon ska ju upp en söndag. Vilket betyder att nu på onsdag så släpper vi nya produkter. Och det är självklart att jag kan visa dem. Och eftersom det är min morgonrutin så är det dags för mig att göra min hudvård. Jag har nu lagt min toner för Normal Skin. Det här blir reklam för Kaja. Jag ska nu lägga en essens off cam som jag inte kan visa er. This is a sample. Och sen hörni så kommer jag gå in med serum. För att vårt Kajas nästa släpp är de bästa serumerna Bibi någonsin har testat va. Det här är så bra grejer så att det är helt sjukt. Vi har Full Oilage Combination Skin. Vi har ett otroligt glow serum. Och så har vitamin E och vitamin C i sig. Det här, alltså Vanessa bara, jag är i chock över hur den här har räddat min hud. Den liksom återfuktar, vilket också är viktigt även om du har oilage combination skin. Jämnar ut och får huden i balans. För det är med otroligt som har lite för mycket oljeproduktion. Men den täpper inte igen borna. Den här är helt magisk. Sen har vi min absoluta favorit. The Soothing Serum för dry sensitive skin. Och den här har räddat min hud. Jag har ju väldigt känsloirriterad hud. Den här lugnar ner den på en sekund. Så det är ett otroligt mjölkande serum som liksom lugnar huden och fokuserar sig på att lugna huden. Men samtidigt återfuktar den på djupet. Den har en jättefin sån mjölkig konsistens. Sen har vi mitt andra favorit. Det här är serumet som funkar för alla hudtyper. Vilket betyder att man kan ha alla borde ha den i sitt badrumsskåp. Det är The Daily Booster Serum för all skin types. Och det här innehåller någonting som heter peptider. Peptider är en syra som liksom skickar upp signaler till hjärnan att den ska göra mer kollagen. Så den, det här peptider är någonting som vi alla behöver för det är liksom kollagenboostande kan man säga. Helt otroligt jävla serum också. Och sen har vi serumet som heter Dew Booster. Som är alltså ett serum för normal skin. Som är ett lite tjockare serum som är alltså jättefint återfuktat. Och ger lite dewiness som också har pantenol och hyaluronsyra. Om inte det vore nog så släpper vi också den absolut bästa face oil oljan. Jag någonsin har testat i hela mitt liv. Som inte klibbar, som återfuktar länge, som inte rullar. Utan som håller din hud återfuktad och ger självklart jättefin glow. Alltså, den här har vitamin E och cannoli oil i sig. Vi kallar den The Essential Face Oil och är en rik, jättefin och lyxig olja. Och kolla förpackningen. Den här ingår då också i All Skin Type-serien. För att den är gjord för att anpassa alla hudvårdstyper. Så får man välja helt själv. Man vill slänga in den i sin hudvårdsrutin eller inte. Och sen så kommer det ett tillskott till våran eye cream. Så kommer det i glow-serien. Här har vi the awakening eye cream. Här har vi the brightening eye cream. Det den här gör, det är att den depuff
fokuserar sig aktivt på att ta bort dina mörka ringar runt ögonen. Är en aning tjockare och krämigare i konsistensen. Så Deep Up fokuserar sig aktivt på att ta bort ringar under ögonen. Och brightar upp liksom under ögonen. Piggar upp helt enkelt. Så att den här lite lättare konsistensen har i sig koffein och fokuserar sig på att liksom suga ut vätska och pigga upp under ögonen. Den här fokuserar sig mer aktivt på att ta bort mörka ringar under ögonen och att brighta upp det området här. Och jag tänker att jag kan prata om serumerna och oljan och ögonkrämen lite mer sen. Men nu ska jag göra min hudvårdsrutin och sen ska vi gå ner och äta frukost. Och jag älskar ju att ha flera olika serum. Så att jag kommer köra på All Skin Type serumet. Till Daily Boost. Och så håller man bara in. Så åker det upp hela vägen. Och här kan ni se. Hur rinnig och fin den är. Alltså jag kan legit inte leva. Utan de här serumarna. Alltså jag vet inte om ni ser. Jag har typ aldrig varit med om serum. Som sjunker in så fint i huden. Som återfuktar på djupet. Och som gör verkligen det de ska. Som det här serumet som bara är perfekt serum att ha i sitt badrumsskåp. For an everyday use. För att det återfuktar och boostar. Fruttar du? Nej, jag vet problemet. Boostar kollagen produktionen. Och sen my all time fave. The soothing serum. Som, alltså jag har ju perioraldermatit så min hud kan verkligen bli jätteirriterad och känslig och liksom känna som att den brinner. Och när jag tar det här, alltså när vi tog fram det, jag bara oh my god, Emily, min hud är så lugn. Alltså det här är det finaste serumet jag äger alltså. Och det här ser ni har sån här mjölkig, lite tunnare serum. Vill du ha det? Testa. Just det här, men nu är jag inte känslig. Du ja, kan men, ta det här du. Det är bättre för dig. Om det är en, alltså det här är min, mina absoluta stoltaste produkter i våran skinnerbud. För att de här serumerna är gjorda och framtagna och är helt otroliga. Jag vet att vår hudläkare som tar fram produkterna med oss är, hon bara, alltså jag är helt i chock över hur bra de här är. And that's a lot of fun. Ska du ha mer? Ja, lite grann. Det är skönt. De serumerna som jag använder mest då, det är ju de här två. Så att det är för dry sensitive och för normal skin, for an everyday use. Och sen så använder jag glow serum typ när, innan makeup, för den är jättefin att lägga liksom smink på så får man lite glow och återfuktande innan. Eller om jag bara vill ha helt no makeup men bara vill ha ett jättefint glow. För att den här har ju små fina pearls i sig. Inte glittrigt utan bara dewiness glow. Men om jag sen vill ha ett återfuktande serum som ger det här dewy effekten som vi älskar på Kaja. Och också få i mig pantenol, hyaluronsyra och så vidare. Då tar jag normal skin serien. Och sen så är jag så ledsen. För att jag älskar ju olja på ett sätt som är helt sinnessjukt. Sen jag fick reda på att jag har perioraldermatit så ska man undvika att ha feta krämer. Undvika för mycket peeling. Inga syror och så vidare. Man ska även undvika att ha för mycket oljor. Så att jag kan bara ha den här typ en gång i veckan. Vilket, alltså jag blev på riktigt så ledsen när jag fick reda på det här. För att det här är världens finaste olja. Så ni som älskar face oils, ni kommer älska den här. Jag är så avundsjuk på att jag inte kan använda den varje dag. Och det har ingenting med den här oljan i sig, utan jag ska undvika oljor generellt i min hud. Den här har jag liksom använt i snart typ 1,5 år. And it's amazing, men som sagt, jag kan inte använda den för mycket. Ja, och sen ögonkrämen då, som har en sån rik och fin konsistens. Och nu tror jag typ att alla mina fillers har försvunnit under ögonen. För som jag sa igår, väldiga ringar under ögonen. Och det här är jag medfödd med. Jag har också väldigt tunn hy under ögonen och det är därför mina blåa pigment syns ännu mer tydligare. Så att den här är så mjuk och fin. Ögonkräm nu. Så jag kommer jobba aktivt på att take away the dark circles. Jag ska bara säga snabbt med ögonkrämerna att jag brukar ta den här på morgonen för att liksom pigga upp mitt öga med koffein och suga ut vätskan och få den där awakening-effekten. Och sen brukar jag ta den här på kvällen där som att den är lite rikare och krämigare och som jobbar lite mer aktivt med huden. Så att den får jobba länge. Också när jag är extra torr så älskar jag att slänga på den här just för att den är en aning rikare i konsistensen. But they're both amazing. Så den här ingår i vår all skin type serie. Och den här är bara en glow serie. Nu ska jag gå in med lite dagkräm och återfukta. Och jag älskar vår normal skin dagkräm. För att den verkligen håller mig återfuktad länge. Och den sjunker in i huden så fint. Och funkar utmärkt med smink. För
Filip sa precis att oljan var superskön. Och hörni, den här lanseringen, den sker nu på onsdag 08.00. Så att gå in på min Instagram eller Kajas Instagram eller Kajas hemsida om du vill veta mer. But this you don't want to miss out on. What a glow. Men alltså verkligen. Plan mina favoriter är oljan, Daily Boost och Dry Sensitive. Och också Glow. Termet. De har skitgod äggröra det här bröd. Varsågod, slå ner. Jag beställde en äppeljuice till dig. Fick den praktik va? Mm. Var det så det gott? Var det mysigt att sova själv med Dino? Mm. Var det? Nej. Du skulle sett Sammy, han ylade så mycket och saknade honom. Blev du jätterädd när Julia kom och hämtade dem i morse? Du bara skönt, slipper jag rasta dem. Vad vill du ha? Äggröra? Här. Jag vet vad Theo ska hjälpa. Han ska ha en toast parmesan. Ja, just det, de har skitgod toast här. Gör de alltså, det? Med, jag har inte ätit dem här. Jo, den är skitgod. De här bullarna, Theo. Hon som bakar är... Får jag ta det här också? Ja. Jävla snyggt kök. Alltså, wow. Så de här är så jävla goda, ska ni veta. Det är solbullar med kräm i och de här är sinnessjuka. Solbullar? Jag känner hon som bagar är 95 och heter Ella. Hon som bagar. Exakt, hon som bagar. Gud, de släpper aldrig den här serien Clark. Alltså, det är det som är kul. Att han säger så varje gång bara, fan vad fin hon. Och sen varje gång jag träffar en ny sida bara, fan. Jag måste se den här, jag har ju somnat. Hallå, somnat varje kväll när de har kollat. Lova, jag älskar dig. En, två, så hängde vi. I drakens dans. Vi skakar rumpan och hittar ner i svans. Vi klappar händerna. Och snappar takten och snurrar runt och runt igen. Skakar rumpan och lyfta ner i svans. Vi klappar händerna fem. Och holi, holi, holi. Som ni såg i förra vloggen så har ju eventet med Gina redan varit. Så nu är vi direkt efter det eventet hemma hos Jacobo. Och Melis. Kommer du? Ja, bra. Lite trött. Bra. Vi är med oss Ted. Vi ska snart gå och ta en promenad runt Djurgården med alla tre hundar. Vad säger du? Skitsnitt. Nu ser det italienskt ut. Har du linser idag? Nej. Du har brunare ögon. Nej, vad fult. Nej, det är snyggt. Du ser liksom italienskt ut. Jag vill inte ha bruna ögon. Jo. Jag kan lägga in här för att jag och mamma var på babyshop och köpte lite jättesöta kläder till Jack och Cleo. Där kan ni se att de kom till babyshop. Cleo är väldigt stolt av jordgubbar, så hon fick ju självklart ett gäng plagg med jordgubbar på. All right, hörni, nu är det dagen efter. Förlåt för en väldigt hoppig vlogg, men så kan det bli. Jag har på mig en liten outfit som ser ut så här. Jag har haft väldigt sköj, ska jag säga. Jag har faktiskt varit på både Prada och Chanel. Och Bibban har unnat sig lite hard work. Och då unnar jag mig faktiskt. Så att, det har varit kul. Men nu ska vi ha jobbat en hel dag. Det har varit fokus content idag. Så jag har tagit massa content. Inför den här serumlanseringen. Men nu tänkte jag att klockan är 6:30. Vi ska gå hem. Jag ska rensa min garderob förhoppningsvis. Jag har ju ett litet, alltså i min soffa som ni vet, med min fantastiska filt ifrån Newport. Mamma testade sig att lägga där igår. Lägger man sig ner där då kommer man inte upp. Man gör verkligen inte det. Så att jag ska gå hem, lämna killarna. Och sen ska vi tillbaka, hämta Ted på Ted. Gå hem och förhoppningsvis så får jag till att jag börjar rensa lite och städa min lägenhet. Alltså lägenheten är kaos. Man bara säger det i varje vlogg. But it's really true. Och ja,
It's been a really nice day. Den startade inte så bra för att jag försov mig och jag var lite stressad och jag hade ingen tid att passa så, men för jag började lite senare idag. Men de här två, jag gick med liksom en stor påse med massa smink, massa liksom saker jag ska testa och lämna tillbaka hit, dator, laddare, kamera, tjota fräs. Och sen hade jag min andra väska som var liksom kläder i, skor i, bla bla, så två tunga väskor, och så hade jag de två som bara sprang runt mig. Och den här kjolen som åkte, ja, upp så här. Så att jag kom hit med världens sämsta energi, men nu är jag på bra energi. That's good. Så att jag tänker så här, vi ses hemma igen. Jävlar, det här är min riktiga hårfärg. Jag längtar tills jag ska till Sofia och göra lite slingar igen. Men vi tar det på en pö så att det inte slits för mycket. Nu sätter vi på Sweet by Psycho med Tanja som gäst igen. Vi är hemma. Vi kollar på Therese avsnitt där hon intervjuar politiker. Och vi har beställt mat. Theo. När ni ser det här så är ju Theos prao klar. Vet du vad du kan äta? Underlägg. Där under ugnen. Så är det lite underlägg. Hur har du haft de här dagarna då? Grymt. Grymt. Och det var jävligt roligt. Nu kanske inte, det var liksom så här, han behövde ju inte bo här, men det har bara varit så jävla mysigt att veta att han just har gjort det. För det är ju, alltså jag flyttade ju typ ut när Theo blev vuxen hemma, visst? Mm. Så att vi har ju liksom aldrig riktigt sådär bott ihop på det sättet. Mm. Theo älskar sushi och han har ju fått beställa middag här varje kväll, så att vi har fördårat typ varje kväll när vi inte har, när vi har på Montanari någon kväll. Har mycket thai och sushi, det är ju det vi gillar. Och ramen. Och för fan vad gott. Nu käkar inte jag allt det här, men jag försöker trycka ner det mesta. Och jag tog lax och misosoppa. Varför gör man sådär? Få bort så här fliser typ. Mm-hmm. Du är väldigt uppskattad här på min YouTube. Vad roligt att ni gillar mig. Vad, ska vi sätta på någonting annat? Eller du kanske inte vill kolla på, även fast det är bra för dig att kolla på. Var det så god eller vadå? Vadå? Vilken var du smakade? En lax var det. Jag gillar ympia lax, eller vad säger jag, sushi. Mm. Jag gillar bara fried tempura. För att Ta sån här då. Råfisk är fan det äckligaste jag vet. Eller, jag har inte förstått det liksom. Ja, men jag vill toppa i soja. Råfisk med på ris. Alltså man bara, hur tråkigt. Men däremot sjögräsallad. Okej, okay. Happy dinner. Och det här. Ingefär. Vi håller på att kolla på Nikocado Avocado. Och alltså jag har följt honom sedan han var vegan och vägde liksom typ ingenting. Och nu är liksom döende och skilt sig. Lägger upp helt galna videos. När han står och bråkar och skiljer sig med sin man. Han är så konstig. Har vi precis vaknat. Vloggar du? Alltså kung! Hej bro. Det är min dröm att Filip under alla år ska liksom ha tagit upp kameran och vlogga. Filma mig! Yes, självklart. Här sitter jag i min instastory hörna och lägger upp en Instagram samarbete. Mhm, vi är sena. Nej, jag börjar faktiskt klockan 11 för att... Får jag börja med dig? Jag gick upp klockan 6 idag till. Varför det? Det är för att jag skulle preppa inför den här storyn som skulle ut. Ja. Och rasta hundarna och bara upp lite tid. Stina och Sammy! Look like you always be working, soaking the moments you live in. Yeah, you got the nerve to. Tänk om vi kunde ha sommar året runt, va? That would be amazing. Alltså jag älskar solsögon och tycker att det är typ make an entire outfit. Så svaret är det bästa som finns. Men alltså jag ser ingenting i solsögon. Jag ser ingenting. Jag känner typ, jag får typ klaustrofobi för att det blir mörkt ljus. Har den inte med? Jag tänkte att jag skulle visa vad, det är nämligen lunchtid nu. Vad Theo har fått till lunch. Ingen dålig lunch idag, du? Den bästa lunch jag har fått i hela mitt liv. Pommes, bea och entrecote. Jag ska också att jag sa entrecote. Happy lunch. Jag sitter och redigerar lite bilder. Och tar en bilder. My usual life. Här är det bra ljus. Nej. Hon hatar att bli film. Nej. För att jag hatar att synas. Va? Du som är så fin. Alltså jag passar mycket bättre att sitta här än att ha ett eget rum. Jag är den enda som inte har solljus inne i mitt rum. Ja, det är sjukt. Det borde ju vara liksom... Mm. Ja. Din plats är ju dröm. Mm. Mm. Oh, because it's awesome.
like hot here. Oh, but that's nice. Nu är det dags för mig att sluta ta selfies på mig själv och spela in en house tour för Kajas YouTube. So that one you'll have to see at our channel.